面子的事儿，面子的事儿。面子你说没了。是黑了吗？Men det skiter jag i bara, jag kan flyga! Säger om det bara skiter av det. Men det skiter jag i bara, jag kan flyga! Det kommer att vara engelska. Ja. Kan man fatta svenska i utlandet? Nej. Du vet var den där filmen ska, va? Jag lägger upp alla filmer på henne på YouTube. Den första jag gjorde idag. När hon porrdansa. Nej, inte. Ja, så är det. Jag gör ingenting för det sättet jag har dem på. Min bingeling. Var den med sös när den lilla hon sjunger ihop min bingeling. Var jag en ljus när den lilla hon sjunger min bingeling. Var jag en ljus för min bingeling. Säg hej till publiken. Hej! Ja, säg hello. Och den är mörk och den är varm. Och jag vill dansa med Emilia i min arm. Sand arm. Du är doften av jord. Du är redskatten från fjord. Du är en helt fantastisk tjej. Du är liten som lilla kid. Du är glad och elegant. Du är laktosintolerant. Rösten på en glass. Du är lite roliga i mars. Jag kan snicka, laga mat och jag tycker det är jättekul att lyssna på problem. Du är en färg. Den här sången är till dig, Carina Berg. Jag tror vi får passa bra ihop. Häng med mig hem till Göteborg och slut med Christian Lok. Carina, du är ämnen på min fantasi. Du är brödet man vill lägga korven i. Kärlek, hej och skepp och hoj. Du är stora stima på boj. Du är allt en man kan få. Du är den kända jag har två. Din och jag är farsan. Du är slut som han från Hassan. Jag är en. Du är vacker och unik. Min pappa är rik. Jag har benet i tak och lakan i ett av sammet. Jag tar mitt nummer och kickar med efter programmet. Jag bär i mitt hjärta slår så hårt för dig. Så jag slut med kickar lort ihop med mig. Arina låtsas vandrarna ställ vidare. Kassa lakna tillsammans i en vattenspridare. Carina, jag tror fast att jag är evigt fin. Så när du snackar så kan jag ganska lätt i klocket min. Jag tror att du, om du tänker om, www.fmeter.com. Jag tänkte att vi skulle passa bra ihop. Om jag kan bli med, så kan jag kika nu.